Siguro 38 Tyler siya at 40 at siya rin. Folk Mang Danny and Kumon are F of the Personer T or F there or 2 to 10. But the T there they at. So dito po O. F of 2 till O. Ay, so dito rin F of Node. Alika na. 38 Personer with T there yun. And half. But the T there rin. Melan 2 to 10 o 2 to 10 2. Den har ökat 38 personer. Mm. Så tänk inte att det är genomsnitt nu. Det är bara ökningen. Den har ökat 38 personer. Mellan 2000 och 2002. Eller inom 2 år kan man säga också. Om man vill använda andra språk. Andra sätt att förklara. B har vi F av 4. Sätter det här med F av 0. Nu ser ni att vi har dividerat med 4. Men lika med vad betyder 11. När ni har så här division så ni måste ha personer. Och 4 där betyder år. Vad betyder den? Det betyder att genomsnitt i dem mellan 2004. Nej, 2000 och 2004, genomsnitt är det, den har ökat 11 personer per år. Det är så inte bara 2004, alltså från 2000 till 2004, det är 4 år. Och genomsnitt, den har ökat 11 personer per år. Ska vi titta på C. Det är F'. Av 1 är lika med 20. Och det här är när 1 betyder. Om vi tänker så att 2000 är 2000. Motsvarar 0 år. 2001 måste motsvara 1 år. Så när vi pratar om F'1 då pratar vi om 2001. Vad betyder den? Den ökar 20 personer per år. När är det? Ja, 2001. Så 2001, den ökar 20 personer per år. D, F av 4, är lika med negativ 4. Jag skriver här också så att ni ser personer per år. Vad betyder den? Ja, 2004, den trenden, den minskar istället. 4 personer per år. Tyvärr så är det ibland på olika kommuner.